här då tydligen. Jag kastar. Ja, men du får säga ifrån ifall du inte vill. Jag vill. För att okay, jag har den på väggen eller. Exakt. Nej, min bröder. Ey, vad fuck, vad gör? Oh man, vad tippar vi? Ey, vi jagar. Oh shit. Oh my god. Oh my god, det är för sand. Jag måste. My board, man. My board. Fuck. Oh shit. Ey, what the fuck? Ey, vad händer? Nej. Hey! Better come solo. Han är bränd! Oh shit! Ah, den blöder! Den blöder! Oh my god! Nej, han fick en bröd av mig. Jag har köpt ny bröd och han bara förstör det. Ja. Ingen jävla grön. Vi ska inte snappa, vi vloggar det här. Ja, men jag vill snappa. Ni kan. Ja, men vet du om du ska snabba? De är för svaga, de är för svaga. Ja, vänta, du får röva den då. Jag kan inte det. Beppe får röva den då. Hur rövar jag den? Ja, Beppe. Alltså, ja, Beppe kör. Sätta den på den mjuka där. Alltså, vad händer? Vad i helvete? Så hoppar alla andra på röven. Här är hans nya bröder, by the way. Den här är mycket mer poppig. Så ja, det är därför han får den. Här, du får den här gratis. Oj, tack. Varsågod. From me, my company. Ja, exakt. Först, men då får du förklara exakt. Okej, okay, så ska jag hoppa allt du kan nu och sen så bara cancel. Ba ba ba. Nice. Ja, okej. Okay, okej, okay, let's go. Dags att snappa den. Den är brädan han kommer få. Helt jävla sliten. Den böjdes inte ens, no way att den kan knäcka. Du blickar fucking på denna mannen. Du vet hur man rör den där. Han filmar inte. Ja. Nej, vill du röra mig? Vänta. Känner du? Åh, fuck! Det där som är fucking spännande, han är nästan marken när du gör det. Nej. Oh my god. Du tar i marken. Det är så jävla ont. Men de som gör det, alltså de hoppar så fucking högt ut. Jag får se här. Brännen är helt böjd. Men jag kan inte. Jämfotaren nu, Bertha. Jag får göra den på andra sidan. Sure. What the fuck? Damage report! That's back, Nick. Oh! Let's go! Dre low! Oh, nu rövar du den! Are you serious right now, bro? It's so fucking goofy. Välkommen till vloggen. Här är vi med David. På golvet, annan anledning. Ja, för det, ja, det är en bra fråga. Vad bra fråga, va? Ja, nej, shit. Jag har skatat. Mer? Nej. Vad har du gjort med en skateboard? Vad fan, nice hardware. That was pretty good. Ja, vi har inget att göra just nu. Så jag vet inte vad vi ska göra. Oh shit, nej fuck.
fuck. Det är ditt hjul. No way. No fucking way. Händer det här legit? Så. Händer detta legit? Det här kan inte stämma. Jag drömmer. Men vad fan? Oh my god. Ska jag bara göra en typ på falla? Ja. Jag la på kick. Ja, ja. What the fuck? Perfect. Oh shit. And Gustav is gonna record me. Vad filmas här? Oh my god. Det var. Ja. Break the god wall. Yeah, I am the king of the E, get it bitch cool like the DJ. It's yeah, I am the sit where we play, we got to chop where we play. Okay. Yeah, come through the city, we gon' chop your ass up just like some sushi. Yeah. AK-47 stick, go stupid. Yeah. Draw the money out on the wall. Okay, little dirty, nappy headed, East Atlanta nigga, father said it, I was forced. 44, Hank, Aaron, Chrome, wanna make it home, then get out the Porsche. Let a nigga cover faded for, I had to fade a nigga at the faded for. It's tomato or tomato, either way, the boy the greatest play it, I won't say it no more. I was just fucked up, I was just down, down bad. I had to tighten the fuck up, but I'm here for the crown. Board of Education versus Brown, I was Board of Education, left the town. Fuck a resume and fuck a tap and gown. Fuck a background, check background, when I get the check, nigga, that's now. Yeah, I was just fucked up, I was just down, down bad. I had to tighten the fuck up, but I'm here for